Hej everybody, det är Steve Starcraft. Eller inte, Slope här, som ska kolla på den inte nya men omgjorda The Mirage, men även känd från som The Strike. Här borta som ni ser, A-bombplatsen sitter där borta. Medan här borta, ja, man kan gå till A och B där borta. Ganska enkelt på de här knapparna, va? Vi kollar till A, det finns två vägar att gå från det här hållet. Vi kan gå ner här och in här. Ta den här vägen först. Här kan man titta, här är jävligt fallt. Här kan man sitta och gömma sig också. Upp här, panga på, skjuta på. Här sitter de inne, här är själva bombplatsen. Ganska enkelt. Den andra vägen så kommer du in här uppifrån istället på den här lilla balkongen. Det här är alltså för er som aldrig spelat den här banan innan. Vad är då nytt på den här banan? Det ska vi se. In här på bombplatsen. Boom! Attackera, här är de. Kan vara här borta. Kan vara där, där. Gömma sig här under. Ganska simpelt, eller hur? Så om vi går tillbaka så ser ni egentligen det där T-attacken. Har vi starten igen. Går vi den här vägen. Här har du lite mer att välja på egentligen. Här har vi en gång här på sidan. Så kan man gå upp här i mitten också. Vi tar sidogången. Vad tar den oss? Springer vidare. B. Kan jag gå ner här så kommer upp i mitten igen. Men här går vi till B då. Den här är långa lilla vägen här underifrån. Men oj, här har de gjort om, ser man. Här gick det vanligtvis ner. Men här har de tagit bort det och gjort det till en liten... Ja, kolla. Balkong. Vad trevligt. Och in på bombplatsen. De har satt på tak över den vanliga bombplatsen. Det här stället här inne har de gjort om lite grann. Tagit bort ett nät här som var här innan. Här kunde man gömma sig innan. Lite mer skymt, men nu har de bara satt en låda här. Och... ja... Den här saken är kvar här. Det här kommer man in från CT-span där borta. Så tar man den vägen så kommer man ut här alltså. Kommer man tillbaka i mitten. Om ni kommer ihåg så att där kan man springa ner för en trappa. Då kommer man ut här nere. Precis där. Runt den där hörnet där. Och där var det jag gick in förut. Där lilla i sidan. Kommer man ut i mitten. Och in här. Här är så kallad mitt-mitt. Då kommer man alltså här nerifrån den här gången. Här uppe kan CT:s då balla sig. Och här är connection då mellan A och B kan man väl egentligen säga. Alla de här gångerna här kan man ju självklart gå vidare från ifall man kommer från T-sidan. Men mestadels så kommer CT därifrån när man kör den här. Vi går och kollar på CT lite fort då. Här spånar de. Eller gjorde i alla fall tidigare. Jag antar att fortfarande gör det. Alternativ date springer bort till B. Alternativ A springer bort hit. Som sagt, jag gör det här lite noobigt bara för er som aldrig har spelat banan för och inte sett CP-striken. Men ja, här kan man då gå. Här tar du in till B, vad här jag sköt förut. Här har vi taket med den nya balkongen. Det är typ det enda nya vad jag sett än så länge. Och här har vi... Ups, min mus är lite dålig. Ja, här brukar man hoppa upp. Ja, där är vad den, ja. Där kan man hoppa upp, ja. Om de har kvar den där borta på tanken, jag kollar inte det. Jag tror de har en liten steg där borta. Så här tar man sig ut till första då. Här kommer in i B. Kan man då hoppa ut här och aima ut de jävlarna här borta, va? Bam, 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 bam. Och här får man hålla koll också. Man kan väl bli uppboostad dit kanske, men ja. För att komma upp dit, det kan egentligen ja, T och C till göra, men det är här borta uppe på kanten. Helt enkelt. Här va. Boom, boom, boom. Kör vi. Boom. Boom, boom, boom. Ja, tar man sig in där igen. Och en liten steg där. Bra. Det blir lite rörigt här för min mus. Alltså det här är ingen gaming-mus. Den hänger inte ens med när man rör sig så här. Så här ser det ut i alla fall då när man kommer från den här vägen. Ni vet att vi kollade i mitten här va. Där är connection. Kommer man in här vet du bara. Boom. Där står Korn. Och där skotten slutar. Då tar vi kniven. All right. Så... typ så där får man tänka då. Men det här är lite intressant faktiskt. Det här är alltså inget... finns ingen entré... Jo, man kan faktiskt... oh, kolla, här kan man faktiskt hoppa upp. Intressant. Okej, okay, all right. Här kan man hoppa upp. Så man kan komma hit upp. Intressant ändring. Jag gillar ändringen för det tar inte lika lång tid att gå i ja, trappan under här som det var innan. Så vanligtvis gick man ner här så gick det under det här och så kom man upp för en ny trappa här borta typ.
Ja, det har varit lite jobbigt. Så det här är faktiskt jävligt bra. Ge bättre möjligheter för de som är te. Då var det slut på tiden där. Då tackar vi. Hoppas ni gillar lilla guiden. Slope, signing out.